flagg. Vi låter haren gå för blått täcke alltså Like a Queen. Vitt täcke Rasamanas. Svart Greycraft Gift. Och gult Tallyho Boye. Där går boxen upp. Och det är en jämn start, men det är väl box 3 va? Rasamanas. Och box 4. Debutanten Greycraft Gift som har tagit ledningen. Vi har alltså en debutant i ledningen. Det vore väl häftigt att få en seger i sitt första tävlingslopp. Jajamän! Kör vi. Ja. Grattis Katarina. Ja, men tack så mycket. Ja. Det här var ju en rolig debut va? Jättekul. Ja, speciellt när vi inte har haft henne så länge. Hon kom i mars. Och, så vi känner ju inte hon riktigt än. Nej. Men hon har ju visat här på träning att hon har farten. Och, så att, ja, hoppas att det håller i sig, att hon bara blir bättre och bättre. Ja, nu hörde inte jag tiden. Hörde du det? Nej, jag tror det var 18:60 någonting. Ja, så det var väl rätt okej. Det är jättebra. Ja, då, det tycker jag. Lycka till och ha en riktigt bra säsong. Ja, men tack ska du ha.